Ja, Lena har badplurrat. Jaha. Jag tror så. Ja. Här är mycket hoas och mokus på utsidan av björkfärg. Här pussar vi igenom yttre björkfjärden. Så snart ska vi ner till Sandhamn. Det är väldigt tajt här. Så det gäller att kolla på sjökortet. Fint. Mellskär. Mitt emellan björkskär och lilla nasse. Här är det så här. Så tunna flamar. Här är så flamklippor. Ja, just det. Ja, jättefint. Seglar genom Mellskären. En liten kortis här. Drar igenom här. Aldrig varit dramatiskt. Det är nästan stilt ju, så vi har väl avvägd mellan grynnorna här till vänster och skären till höger. Här är längst ut. Vad fint. Spricotta. Jag filmar lite. Titta här, vad fint inne. Ja, där kan man också ligga. Åh! Vad fint rör. Fint. Söndag morgon, nu åker vi in mot Möja. Nu har vi legat här på Jens kobben på Strömassa och seglat ut. Nu ska vi in där, långt in till Möja. Det är så fint. Perfekt. Vad vackert. Hej då, Massa. Man vill här. Ja. Verkligen. Gladast i skiten på Stora Nassa. Ja. Hon har just anlänt. Så ser hon ut. Lovely. Lovely. Just beautiful. Åh, oh, skönt det då. Mm. Det är nästan helt vindstilla.
Oh.